Vad fan har du för avstånd? En, två, tre. Sätt dig ner, din jävla idiot! 1980 var jag Sveriges bästa videouthyrare. Nu är det 2017. En helt annan värld. Om 3 veckor och 2 dagar så kastar de ut mig från källaren. Jag har inte mer att låna dig. Nej, jag vet. Is this any? Yes. I'm faceless. I heard you got zombie released on video in Väst. It's not for sale. I'll give you 10,000 euros for it. Yes! Yes! Jag är avundsjuk på dig och din pappas relation. Simone, jag har fått in en översättning som vi behöver leverera typ nu. Hur lång tid tar det? En timme kanske. Mm-hmm. 2 för dig. Jag känner för att bli full nu. Vi är passionerade människor. Folk är idioter för fan. Är du en negativ person? Jag är en positiv person som ofta blir besviken. Någon har snott min jävla film. Is there a problem with the film? No, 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 no. Jag måste berätta en sak för dig. Jag trodde det var liksom lite mer vi mot världen. Är du knäpp eller? Vad fan har du lagt ut på Insta? Jag har aldrig fått så många likes. En del bygger hus. Vi kan ju bygga varandra.